Det är mörkt här ute. Vad är det som har försiggått? Jag har spelat massvis med golf idag. Det blev det 4 särspelshål till slut. Och jag lever fortfarande. Fightades mot både Jennifer Song och numera bara Imbi Park, sista särspelshålet. Och jag ser fram emot att gå ut imorgon igen. Jag känner att jag har en bra chans här. Om vi går tillbaka till den vanliga ronden då, hur kände du där i början? Jag kände mig jättebra under uppvärmningen idag, fortfarande okej på första tee, men sen slog nerverna in lite grann som förmodligen syntes under första hålen. Men sen runt hål 5 eller något sånt så kändes som jag stadgade mig själv och jag var liksom back in business och kände mig bra där ute igen. Och sen fortsatte jag bara fightas hela dagen. Och imorgon, du och Imbi på 10:an, hur ser du på det? Jag har inget att förlora, jag ser fram emot det. Jag har fightats i 72 hål, sen 4 till för att ge mig själv den här chansen. Så det är bara att gå ut och ösa. Ni avslutar det här under strålkastare. Har du spelat i strålkastare tidigare eller på nattgolf eller någonting sånt? Nej, det här var nog det åtminstone vad jag kan komma ihåg. Kanske någon juniordag eller något sånt, juniorkväll hemma i Bollnäs att man spelade i sånt här mörker. Men nej, det var länge sedan jag spelade under så här mörk himmel. Tack, vi syns imorgon. Tack, det gör vi.